Tjena och välkomna! Idag är det Speedway som gäller. Smederna kommer möta lejonen på deras hemmaarena. Ja, hur fan. Och det är kvartsfinal nummer 2. Smederna måste alltså bara vinna matchen så är vi klara för semifinal. Och lejonen måste vinna med över 20 poäng för att de ska vara klara för semifinal. Så vi har ju vet det 20 poäng med oss till Gislaved, så det känns ju riktigt skönt. Jag tror inte att vi tappar det här alltså. Det ska vi fan inte göra. Jag känner mig lite stressad här för bussen åker om en timme. Och jag sitter här och gör intro. Så jag måste dra till busstationen snart, så jag tänkte göra bara en liten snabb intro här. Men ja, vi hoppas nu för fan att smederna bara ger järnet bara. Gasen i botten, bara in och äg och bara... Wow! Bara ge järnet nu alltså. Fan, det hade gått så jävla gött om vi kommer till semifinal. Det har varit riktigt jävla gittans. Så åh, nej, men jag tror på en seger. Alltså det ska man alltid göra för fan. Nej, man tror ju alltid på sitt lag. Så är det ju. Sitt lag eller sitt lag, hur säger man? Sitt lag. Sitt lag. Jävla finny! Nej, men jag tror att vi fixar det här alltså. Det ska vi fan göra. Alltså, vi har ändå 20 poäng med oss till Gislaved. Sen vet man ju att de är starka där också. Just lejonen på deras hemmaarena. Men hemmabana eller arena. Så, men vi kikar på lagutställningarna snabbt så får vi se hur det ser ut här då. Ja, så där såg alltså laguppställningarna ut. Ja, nej, jag ska inte säga så mycket. Ja, nu har jag pratat om det. Jag måste dra till busshållsplatsen här nu. Så. Jag har gärna pratat om det här. Måste backa bärsen och alla grejer som ska med. Ja, då vi ses i Gislaved. Ja, vi ses ikväll då. Nej, men jag hoppas ju på åtminstone bonuspoängen. Jag får säga. Men det delas ju inte ut någon. Utan det är ju liksom 30 hit. Ja. Och det är lika då efter 30 hit. Då blir det ju ett till. Ja. Så blir det lika i det här hitet. Ja. Då blir det ju ytterligare ett hit. Det är inte en man från varje som är i grundserien. Utan det blir två man från varje. Och blir det 3-3. Fortsätter man tills det. Med två nya förare. Det är inte alla som vet. Det var bra att jag tog upp det. Ja. Ifall det blir 55-35 till lejonen. Ja. Så får vi ett hit till minst. Ja. Fan. Nej, men där tar vi. Men jag tänkte att 3-3. Varje hit, ja, vi måste ju åka på resultatet. Vi börjar om med 2-5-1, då börjar alla klia sig både här och där. Ja, då får vi 2-5-1, då har vi nästan. Om vi får 2-5-1, då dödar vi matchen direkt. Ja, ja. Första hit är Fred Perry och andra hit är Pontus Aske direkt. Ja. Jag tar det bästa bara. Men då, jag tror han bryter ihop. Kan vara så. Eller blir det vinst ikväll? Det tror jag nog. Ja, jag tror att Fredda så sitter vi. Fredda! Vi vinner ikväll så jävla bra. Det är klart vi vinner. Ja, vi vann härligt. Hur mycket vinner vi med då? Jag vet inte, jag går att vinna med 100 så gör vi det. Hur mycket vinner vi med då? 100 poäng. 100 poäng. 10, 11, 12. 100 poäng. 20, 20 luger. Vi kör ändå. Vi kör 5 meter rakt igenom. 5 meter rakt igenom. Ja.
Första hitet nu. Kom in nu då! Till lejonen. Just nu. Kom igen nu då! Kom igen nu då! Aura! Till lejonen. Ah, ja, det var första hitet. Nej, tredje hitet. Tredje hitet. Totalen med 12 poäng i alla fall. Men kom igen nu, vi måste ha någon poäng här nu. Men Metta, kom igen nu. Såja, kom igen nu då. Såja, kom igen nu då. Såja. Såja. Fan vad bra. Såja, kör. Fan vad bra. Kom igen. Oj, oj, oj. Fem etta på väg här. Ah, vad bra! Så jävla viktigt alltså. Kom igen nu, håll det här bara nu. Kom igen! Sista varvet nu, sista varvet nu. Kriga, kriga, kriga! Kriga! Fan vad viktigt! Bra! Fem etta! Här kommer han! 14 hitet nu! Men det är redan klart mannen! Det är redan klart! Vänta, är gräbb gul eller vit? Jag ser inte! Ja, det är klart! Det är klart, eller hur? Kom igen! Wow, vad nice! Såja, såja, la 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 la. Såja, såja, ha ha ha. 4-2 läget som gäller då! Vad händer där då? Vad händer där då?
vad gött. Hallå, vi kan ju vinna matchen till och med också. Sveder, Sveder. Sista hitet nu. Sveder, Sveder. Kom igen nu. Fan vad härligt. Vi har vunnit matchen redan. Och vi, eller matchen vet jag inte om vi har vunnit, men vi är i alla fall vidare till semifinal. Ja, men om vi får 5-1 nu, vi tror jag vi har vunnit matchen också. Semifinal! Kommer ni på,